Men nu fattar vi ju beslut om att vaccinbevisen införs den 1 december. Myndigheten har också remitterat en föreskrift som säger att om man har en verksamhet, allmän sammankomst och offentlig tillställning inomhus med fler än 100 personer, då kan man ha vaccinbevis för att slippa vidta åtgärder. Men om man inte vill ha vaccinbevis av en eller annan anledning, ja, men då har man möjlighet att hålla avstånd mellan sällskap. Då ska man ha en meter åt alla håll och sällskapet får vara högst 8 personer. Så det är ett förtydligande och också ett besked om att nu gäller det från och med den 1 december. Och upp till 100 personer då så kommer ju ändå ovaccinerade kunna beblanda sig med vaccinerade ändå. Ja, kan är ju liksom korrekt beskrivet, men det är ju så att sen den 29 september när vi avvecklade restriktionerna så gäller ju särskilda råd för ovaccinerade. Man ska undvika trängsel, man ska undvika omfattande kontakter och man ska definitivt se till att man inte utsätter personer i riskgrupp för smitta. Så att jag skulle nog säga att det stämmer absolut inte överens med myndighetens råd om man som ovaccinerad befinner sig i ett så pass stort sammanhang och inte kan hålla avstånd. Varför ändå inte ha vaccinbevis som ett tvång just för att förhindras ovaccinerade är ute i samhället? Ja, därför att vi har ju i många sammanhang så har man att kunna ha mindre sammanhang och inte behöva ha en vaccinbevis i ändå en bedömning. Det som myndigheten gör att man inte behöver, och det är klart att det är en restriktion, det är en inskränkning och vi vill inte vidta det i större utsträckning än vad vi behöver, och det är vad myndigheten så här långt har hemställt till regeringen.